5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 60, höger 4 plus, halv långt, till vänster 5 minus, öppnar, halv långt, 1, 5, grön 200, vänster 5 minus, halv lång, nyper, lyft, exit, OK, 200. Oj, oj. Bra, så kan det gå. Litet krön 60, höger 4 plus, nyper, halv lång. 150. Krön 200. Krön 80. Sprätt, litet krön till krön, ner 200. Break, vänster 5 minus 60. Till höger 5, nyper 4 plus, vänster 6, katt 120, sen vänster 5 minus halvlång, nyper, katt 60, höger 5 plus 60, break, vänster 5 minus 40, vänster 1 plus smal 100. Ta ner tempot lite. Höger 2 plus till vänster 6, nyper snabb 3 plus, katt 200, krön 250 över litet krön, varning, break, håll mitt över krön till lyft, höger 6 40, vänster 1 plus. Vänster 6, 100. Vänster 6 till slow, höger 4, smalt 60. Sprätt till snabb, höger 2 plus, wide 60. Vänster 6, halvlång 200. Höger 6, lång, nyper, halt 60. Vänster 5, nyper snabb 4 plus, 80. Höger 60, snabb vänster 2, 100. Höger 4 plus, 400. Var lite nära där i början. Ja, lite. På toppen här har du vänster 1 plus, omgående höger 1, wide